Vakna med The Voice live i kanal 5 och på radion. Vakna med The Voice och hitsen nonstop. Första filmen ni grät till? E.T. Ja, jag också. Bambi. Och jag satt och höll igen på den här biografen. Ja, det är töntigt att gråta. Tills det liksom inte gick längre. När man kollar sig runt omkring. Alla sitter bara rinner ner i godispåsen. Tårarna bara... Väldigt berörda E.T. Men det finns en film som alla gråter till som jag inte gråter till. Och det är? Titanic. Nej, den... Ja. Man vet ju lite hur det ska gå. För jag kommer ihåg när det är sorgligt. Nej, men det är sorgligt. Men jag kommer ihåg när jag var och såg den på bio. Mm. Och det var mascara överallt. Alla bara grät och jag så här, jo, den var bra. Ingenting. Den var bra. Inga konstigheter. Inte ens märkligt. Nej, nej. Panflöjtarna. Det tar tag igen. Armageddon. Här, grät ni inte till den när Bruce Willis bestämmer sig för att stanna kvar där uppe och spränga den här stjärnan eller planeten, vad fan det nu var för någonting. Kometmeteoriter. Ja, precis. Och hans dotter står kvar och får säga hej då. Handen på skärmen. Ja, men sluta vad jag gråter då. Det liknar ingenting. Nej. Men i övrigt då, Jakob, vad blir du berörd av förutom filmer? Nej, men nu blir man ju berörd. Jag blir ju väldigt berörd när jag känner att jag inte kan påverka hur det går för mina barn i livet. Mm. Utan man står och tittar på sina barn när man inte är med. De vet inte att jag betraktar dem. Och så märker man kanske till exempel att någon av dem inte kommer med i en liten grupp. Alltså att man, då blir man ju så här, man vill in och styra och ställa, men det är ju säkert inte bra att börja rycka och dra i någon så här. Det där måste ju de ju lösa själva. Ja, för du kan ju inte vara där hela tiden. Nej. Och det är det de måste lära sig. Nej, men man är på något lekland och så märker man att det blir bråk eller tjafs. Och så vill man ju in och så här, du ska inte röra min grabb. Och det kan man inte hålla på med. Men Nej. Då blir man ju så här, det gör ju ont i hjärtat att veta att de ska ju ut i den här tuffa verkligheten som finns där ute. Ja. Och då kan inte jag vara där varje gång. När vart ni senast berörda riktigt ordentligt då? Ja, igår då. När ja, igår för dig filmen. Isabella, den där filmen. Ja, såklart. Och Jakob, är det så att det var på Anders Lekland sist hände? Satt och grät. Nej, det var nog någonting med mina... Men jag gråter ju otroligt sällan. Ja, kanske Armageddon då. Ja, men någon film som griper tagen. Annars jag är väldigt... kan verkligen sitta hemma som Isabella och böla helt själv. Och mer de senaste 4-5 åren av någon outgrundlig anledning. Men kan du så här gå loss i det? Att du bara, ja, men jag alltså kan ju, kör jag liksom. Kan det vara då någon reality-serie eller något sånt där? Ja, men senast igår tror jag nästan att jag fällde en tår. Helt opreppad var jag på det här. Så var det ett program som handlar om en familj som får en coach där både morsan och farsan måste ändra livsstil och gå ner i vikt. Ja. Och då var det ett så här samtal kring bordet med hela familjen där familjen säger hej, vi finns här, vi älskar dig, men du måste byta livsstil, annars är du typ död snart. Aha. Så det var väldigt emotional faktiskt. Ja. Så allt från det till ren och skär idrott, och jag kan verkligen böla ner mig. Ja, men jag gillar det. Gå loss, ja. Har jag inte lite tillgång? Ja, det var jag det. Ja. Det är skönt att bli berörd. Det är väldigt skönt. Som är helt röd och så här. För ibland kanske inte man gråter egentligen för att det är på tvn, utan det är annat skit som ligger i systemet. Det drar igång då får man ut det. Ja. Och det är det som är så jävla härligt. Börja med det. Ja, börja med det, Jake. Live i kanal 5 och på radion. Vakna